Det här, det är världens bästa självhjälpsbok för kvinnor i alla fall. Det börjar med att författaren Mia ligger vaken på sina föräldrars vind och inser att hon är en medelålders, ogift, barnlös kvinna som inte vet vad hon ska göra med sitt liv. Fri från alla självklara måsten som hör till att ha barn eller vara gift blir hon på något vis paralyserad av valmöjligheterna. Vad ska hon göra med sitt enda liv? Svaret blir att söka inspiration och stöd och råd hos kvinnor som har gått före henne. Sådana som har gjort vad de vill utan att tänka på vad som förväntas av dem. Orädda upptäcktsresande, begåvade författare eller passionerade konstnärer. Och snart har hon några kvinnor som håller henne sällskap under de där sömnlösa nätterna. De blir som amuletter eller vänner att hålla fram när ångesten kommer krypande. Om de här kvinnorna kunde, i tider som var mycket mer kvinnofientliga än vad vår är, så kan också Mia. Så hon säger upp sig från sitt jobb och hyr ut sin lägenhet för att kunna gå i sina nattkvinnors fotspår. Och hon reser till Tanzania för att återuppleva Karen Blixens äventyr. Hon ger sig av till Florens för att upptäcka bortglömda konstnärer. Och hon ger sig ut på en egen upptäcktsresa. Och som läsare vill man verkligen följa med på äventyret. Det här är en bok som får världen att öppna sig på något vis och allt att kännas möjligt. Och Mias och nattkvinnornas mantra är just: ta reda på vad du vill och gör det. Låt inget stoppa dig. Varken skam eller skuld eller dåliga relationer eller sömnlöshet eller sjukdomar eller vad man nu har. Vi har alla något, tror jag, eller flera saker. Så det här är nog faktiskt den bästa medicinen jag kan tänka mig mot den ångest som kan komma krypande nu när sommaren är slut och åren går och det kanske inte riktigt blev som man tänkt sig. Så ta tag i ditt liv och läs den här boken.